Hej på er! Jag är en av många EU-lagar. Också min födelsehistoria var händelserik. Idén till mig kom från Finland. Det fanns ett problem som Finland inte kunde lösa på egen hand. Det behövdes åtgärder på EU-nivå. Frågan diskuterades i många ministerier och synpunkter inhämtades från olika håll i samhället. Sedan berättade Finland om idén för andra EU-länder Många andra länder tyckte också att det var viktigt att åtgärda saken. Därför tipsades Bryssel om mig. I Bryssel utarbetade Europeiska kommissionen ett lagförslag om mig för EU-länderna och Europaparlamentet. I Finland började förslaget diskuteras av det ministerium som ansvarar för mig. Även andra ministerier hördes, liksom också organisationer och experter på området. Ministeriet skrev en promemoria om kommissionens förslag. Den diskuterades i EU-ministerutskottet. Det är ett möte mellan regeringens ministrar som arbetar med EU-frågor. Ministrarna godkände promemorian och fastställde därmed Finlands ståndpunkt. Därefter skickades promemorian till riksdagen för behandling. Ministern besökte också riksdagens stora utskott för att redogöra om regeringens ståndpunkt före sin resa till Bryssel. Riksdagen var enig med EU-ministerutskottet om den lämpligaste lösningen. Därefter träffades ministrar från alla EU-länder i Bryssel. De nådde samsyn efter en livlig debatt. Även Europaparlamentet beslutade om sin egen syn på mig. Parlamentet består av folkvalda representanter Europaparlamentariker från alla EU-länder. Till slut nådde EUs medlemsländer och Europaparlamentet samförstånd och jag blev godkänd. Den idén som ursprungligen kom från Finland blev till slut EU-lag, eftersom Finland agerade aktivt, konstruktivt och proaktivt. Jag trädde i kraft och nu gör jag livet lättare för människor över hela EU. Finlands beslutssystem i EU-frågor är exceptionellt. Det förutsätter att ministerierna samarbetar, regeringen fastställer sin ståndpunkt och riksdagen kommer med sina synpunkter. Tack vare detta kan Finland i god tid fastställa en gemensam ståndpunkt i EU-frågor och påverka beslut som berör oss.